Då ska vi stycka upp stekarna. Då börjar vi med att ta bort den ena steken. Och då har den här galgen en fiffig krok. Så då kan man skära av den här först. Och den kommer ändå att hänga kvar. Då börjar vi med att lägga ett snitt i mitten här. Så man kommer ner till bäckenbenet. Så. Och här inne har man ledkula. Och sen har man ett litet ben som kommer ut som man ska vara noggrann med och följa så man inte skär bort kött i onödan. Så då kan man lite försiktigt så här tills man känner ganska snabbt att man träffar ben. Då följer man benet här försiktigt så att man har kontakt med benet hela tiden. Tills man kommer ner hit till ledkulan. Skär man försiktigt där genom den. Så. Sen följer man här. Och här kommer det här lilla benet jag pratade om. Där ser ni det. Då vill man in här direkt efter det. För annars är risken att om man skär här så tar man med sig väldigt mycket kött. Så där. Följer här. Jag hissar upp lite, blir lättare att se. Här ser ni, nu nästan faller det av benet. Så följer man under ledkulan här. Så följer man bara efter här. Hela vägen ner. Så. Här har vi fått bort allt och följt den här lilla benet. Så inget kött kvar. Allting på steken. Nu ska vi detaljstycka den här steken. Det vill säga vi ska ta ut styckdetaljerna. Annars kan man ta ur benet och näta den och göra en hel stek av. Men jag tycker det är bättre att tillaga dem för sig. Då har vi en led här som vi ska skära av i. Så känner man det i knät. Då lägger man ett snitt här. Rakt igenom och runt. Så. Här ser man, här är faktiskt menisken. Lite intressant. Här har vi ett korsband för er som har åkt skidor och annat. Och opererat som en annan har gjort. Man trixar emellan lite där. Så går den av. Här har man då en lägg. Ett lägg. Det kan man ju salta och göra långkok och så vidare. Eller färs som jag brukar göra. Nu ska vi bena ur den här. Och då lägger man ett försiktigt snitt. Det här är ju fransyskan. Och här har vi innanlåret. Här har vi en tydlig muskel som skiljs åt. Så här kan man lägga ett försiktigt snitt. Så man kommer ner till benet. Så. Ser att man kommer ner till benet. Följer man det. Inte för djupt. Utan bara precis att man frilägger det. Så. Gör man samma sak på mot innanlåret. Här nere har vi då en annan muskel. Så att här gäller att vara försiktig att man inte skär ner i den. Så nu skär vi fritt den här. Så här kommer resten av läggen. Så, vi vänder på den. Det är lättare att jobba. Skär man runt knäskålen. Så, sen tar man tag under. Man nyper. Man precis skär ner så att man kommer upp runt. Så. Och runt. Sen är det bara att följa ner. Här kommer resten av läggen ut. Där har vi knäskålen. Den kan vi ta bort också. Så. Här har vi fina färsbitar. Då har vi benat ur steken och nu ska vi stycka upp respektive styckdetalj. Då brukar jag börja med att ta ut rostbiffen och då vänder man på den och det är den sitter här. Här behöver man knappt använda kniv, så man tar in fingrarna här, då känner man och gröper lite. Här får man sitter rostbiffen här längst upp.
Man kan behöva kniv som att det sliter sönder för mycket eller om man inte är lika har så bra precision. Men här ser ni, här är rostbiffen. Den ligger lös här. Så att egentligen bara rullar jag ut den utan att använda kniven. Tjopp. Har vi en jättefin rostbiff. Det här kan man putsa bort. Kanske inte ser så kul ut. Kan bli lite färs. Så. En fin rostbiff. Sen fortsätter vi med det här rullandet. Då har vi fransyskan här som man ser. Ligger också. Sitter inte fast i något. Så det här behöver man knappt använda kniv. Bara tar man i den hinnan. Tar man i den hinnan. Rullar ut den också. Här fäster den lite. Kan man bara skära bort försiktigt. Så. Här har vi en fin fransyska som den här framsida lår. Här är en slarver som heter Oscar som har varit och skurit med kniven tidigare. Då har vi tagit bort fransyskan. Då skär vi bort. Här har vi då ytterlår. Tar vi och följer den här. Här är bara lite tråkiga hinnor. Tar vi bort dem. Så. Sen har vi ytterlår. Innan låret och däremellan sitter saltrullen. Här kan man också använda fingrarna till väldigt stor utsträckning. På undersidan av innanlåret, där sitter en hel del artärer och så vidare. Där kan man använda lite kniv och så där försiktigt. Så. Ser ni där? Behövs väldigt lite kniv egentligen när man stycker steken. Och här ser ni, nu har ni en tunn hinna däremellan. Saltrullen och innanlåret. Skär man bara försiktigt. Där, dupp. Så. Då börjar vi med att göra i ordning innanlåret. Och då sitter det som en kappa som skyddar innanlåret som egentligen är två muskler. Alltså själva innanlåret är två muskler. Och då ser man här en tydlig flärp. Då bara följer man i den hinnan här. Så kan man putsa bort det om det är något som är lite torrt och tråkigt. Gör man färs av själva kappan. Och sen brukar jag putsa bort den här lilla biten. Så att man får en snygg stek. Det blir en färsbit. Så här är lite torkat precis som vid bäckenbenet. Kan man skära bort den tråkiga biten också. Kan man också putsa bort den här. Så blir man glad när man tar upp den här ur frysen och den är putsad och fin. Här har vi ett innanlår. Då har vi två delar kvar. Saltrullen som tyvärr kanske inte är riktigt lika bra som den ser ut. Det ser ut som en liten filé av något slag. Den brukar bli grytbit eller färs i min familj. Och sen har vi ytterlåret och som är kvar. Och det är bara putsa till så att det är lite fint. Så, här har vi då ett ytterlår